Hey! Ni är så söta. Ni är så söta. Du. Bråkisar. God morgon. Inte tro mig nu. Men det snöar ute. Man bara, va? Hur är det möjligt? Och man ser det typ inte. Men det blåser som tusan ute nu. Och det kommer alltså små snöflingor från himlen. Men det är superkallt. Alltså man känner ju typ att det är Island ute. För det blåser och det är liksom kalla vindar som kommer. Men det är ju så konstigt. Alltså det är ju snö som kommer lägga sig, det är ju inte det. Men det är snö. Men bara, jag tror inte ens det är värt att gå ut och försöka filma, för jag tror inte det kommer synas någonting. Men, ja. Brr. Nu ska jag snart åka till Mio Möbler och kolla på en säng. För vi måste ju beställa en säng till vårt hus. Eller till mig och Robin, barnen har. Men då måste vi... beställer den, för att på Mio Möbler så hade de 4-5 veckors leveranstid. Jag vet att de har väldigt bra sängar på Mio Möbler. Och, men Rut! Jag har sagt om att ta katternas mat. Nu går det i alla fall väldigt, väldigt bra med Rut och katterna. Förutom att vi tar deras kattmat. Vi måste sätta den på ett bättre ställe. Men jag ska i alla fall åka dit och testa vilka sängar. Jag vet ungefär vad vi ska ha, men det är lika bra att testa. Jag ser dig Rut, hej! Men jag var tvungen att klicka in med att det snöar. Det är så konstigt och så kallt. Jag ska gå upp i en stanna lunch nu också. Det är snart dags att byta tecken också till lite varmare tecken. Men ja, nog om det. Ska jag åka, kolla på dem på för att spejar. Vi ska spela in ett samarbete med Kappahl, ett julsamarbete. Och det är ju i mitten av november, så det är ju liksom inte så att man har julpyntat så mycket nu. Men jag måste göra det, för det här samarbetet spelar in den här veckan och ska publiceras på söndag. Om allt går som det ska. Så jag måste gå förbi den ljusstake som jag jättegärna vill ha. Som jag har haft lite för snål för att köpa, men som jag känner såhär, den är verkligen så fin, så att nu tänker jag på att köpa den. Och den blir perfekt att ställa på bordet i vårat vardagsrum. Och sen ska jag gå och hämta ljusstaken som mamma och pappa. Så som imorgon, om inte de kommer ner med det idag. Så får man julpynta lite i förväg. Jag ska visa ljusstaken, för den är så fin. Så här ser det ut. Så mycket. Så, visst var den fin ljusstaken. Och jag trodde den skulle kosta mig på 500. Den kostar 850. Det var jättedyrt. Men jag tycker verkligen att den är så himla, himla fin. Och nu... jag har ändå tänkt på den så länge. Så jag kände att nu är det ändå värt att köpa den. När man har tänkt så länge på den. Men nu ska jag åka ner till Mio Möbler. Och så ska jag prova säng då. Och färger och allt. Jag skulle käka lunch innan jag åkte. Men det är så smart var inte jag. Så att ja, nej. Mot Mio Möbler. Och på hungrig mage och försöka bestämma vilken säng vi ska ha. Det låter som en väldigt bra lösning på kombo. Och, jag saknar så sjukt mycket med att vara glutenintolerant, så är det att äta donuts. Här utanför nu står det sån här donut och churros bang, och jag tycker det är så gott, och så kan jag inte äta det. Typiskt. Men nu är framme på Mio Möbler och nu börjar jakten på att hitta den perfekta sängen. Det kommer faktiskt nummer två av det jag avskyr också mest, att vara glutenintolerant. Det är människor som står och ska försöka sälja på en saker. Antingen att de knackar dörr, ringer eller står vid ett köpcentrum. Alltså jag får klåda på kroppen av den typen av människor. Jag är ledsen, men det är så jobbigt. Kolla vad fint.
Jag gillar den bruna färgen. Den ska jag försöka leta efter. Den är helt min cup of tea. Hela den faktiskt, hela det. Jag måste ändå säga att Mio Möbler har så mycket fint. Att inte vi har samarbete med dem innan är ju faktiskt väldigt tråkigt. Om någon PR-människa från Mio Möbler kollar på våra vloggar, contact me, we can have some fun together. Nej, men de har verkligen så mycket fint. Och vi har köpt båda sofforna här. Vi har köpt, nu då ska vi köpa en säng. Vi kommer också köpa väldigt mycket av möbler, typ sådana här vägghyllor. Det vet jag, barnen kommer vilja ha på sina rum. De är ju apsnygga, kolla här. Shit, vad nice. Sjukt snygga. Ja, men det finns ju liksom allt. Och kolla här. Kolla vilka snygga. Den här var ju apsnygg. Undrar om jag har en takla. Åh, den här var ju snygg. Även lamporna här är väldigt fina. Mm. Hur skön var inte den? Jag är ju sugen på en sån här sänggavel. Och den här färgen var ju asfin. Ljusbärs heter den. Men den ser ändå lite brunaktig ut. Här finns färgerna. Så jag fick hjälp av världens gulligaste tjej, kvinna. Så nu har hon valt sig. Det blev en Continental Dream Deluxe. Inte den här beige, utan den blir lite brunare färg. Så ser den ut. Men den tror jag kommer vara skitfin. Det kommer bli så bra. Och jag tror inte jag ska ha den här sammet, utan vi tar den här. Det här var jättefint. Tack för hjälpen. Så värt att åka hit och fixa med sängen. Nu ska jag faktiskt åka förbi McDonalds, köpa mig en cheeseburgare, sen ska jag åka hem. Eller så åker jag bara hem. Nej, jag åker bara hem. Det är bättre. Jag är helt rörd. Nu blir jag så där för rörd som bara jag kan bli. Men så går jag ut från Bäckebos. Vad kan jag köpa? Bäckebo. Och så stoppas jag av en man som skulle leverera mattor. Eller alltså han... Det finns vissa, eller företag har... Oj, jävlar. Har ju... Skitsamma. Han skulle leverera en matta till en butik. Så, punkt. Jag behöver inte göra en utläggning om allting hela tiden. Och han bara... Hej! Åh, jag och mina barn, vi kollar på hela YouTube-kanal. I love him. Alltså, så jädra fint av honom. Och han blir nog lika chockad som jag. Eller jag blir alltid det, att folk ens kollar på vår YouTube-kanal. Vem gör det, liksom? Nej, skämt åsido. Men... Oj, vänta, jag måste pausa vem min bok. Vem är du? Frågade jag. Paus. Men jag blev så glad för att alltså, man, det är så svårt att sätta sig in, tror jag, i det vi gör och hela den här tjottarongen. Men det är ju det här som är så fantastiskt. Människor som gläds av att man skapar någonting meningsfullt eller något. Men det är fasken. I love you guys. Och framförallt så blev jag så glad. Jag bara, hälsa barnen. Han bara, ja, det ska jag göra. Om du kollar på det här. Puss på er alltså. Väldigt fin människa. Det är ni alla. Men, och jag är glad att vi har ju så fantastiskt fina följare. Vad vi än lägger upp så är det liksom kärlek, kärlek, kärlek. Och som sagt, vi är inte störst och vi är inte de som har mest visningar. Men vi har fantastiska människor som följer oss. Och det känns som ni genuint tycker om att kolla på våran YouTube-kanal. Vilket betyder asmycket. Men nu ska jag åka hem, jag sa att jag skulle åka till McDonalds, men jag skiter i det. Jag har spett i köttförsås hemma, som vi åt för några dagar sedan. Perfekt lunch. Jag måste tänka ekonomiskt, men man kan inte hålla på att äta ute hela tiden. Och även om en cheeseburger för 12-13, vad kostar en cheeseburger ens idag? Jag minns när den kostade 10 kronor, det gör den inte längre. Men jag tror inte den kostar mer än typ 12, så det är ju, eller 14 eller något. Men skitsamma vad den kostar. Det är ändå onödigt att hålla på att äta ute. Bättre att äta om man har rester hemma, så inte de behöver slängas. Men nu fick jag köpa lite grejer på Mio. Och jag fick också bestämt säng. Åh, det känns så skönt. En checklista ner. Men jag måste åka tillbaka och beställa sängen på, jag ska hem och visa Robin och sådär, så att han känner att han får också vara delaktig i just det här. Men det känns ändå väldigt skönt att man har bockat av lite delar på resan. Nu hoppas jag att målarna jobbar på där hemma. Jag har nästan lust att gå och säga så här, jag kan hjälpa till att måla. För att jag säger inte att det är enkelt att måla, men jag säger att om man är fler så går det snabbare.
så är det. Men hemåt och snart är det dags för barnen att sluta skolan också. Idag ska det bli lite hoppning på schema, eller gymnastikträning på schemat idag. Som jag tror kommer gynna, ja, men som kommer vara bra. De kommer tycka att det är svårt, men det kommer vara väldigt, väldigt bra. Och det tror jag, ja, det är det som är, jag ska visa er sen. Jag har en ganska bra övning som jag tror kommer vara bra för dem. Ursäkta. Jag tror inte jag har en chokladbit. Alltså så fint och soligt är det. Jag började upp till huset för de som här målar är och äter lunch. Och sen skulle jag visa lite. Och också kolla själv, tänker jag, vad de har gjort. Och så fick hundarna springa ut. Gud, det är ett anfall. Men, oj, jag fan ställde den så. Så. Men, åh nej, den har gått sönder. Hur gick det till? Den har gått av. Ah, ja. Vi har en liten provisorisk dörr. Nej, de har inte börjat måla taket. Ännu. Men de har nog målat taket här inne en gång. Ja, det har de faktiskt. Här har de målat taket en gång. Och det var väl för väl det då. Här inne är det ju redan färdigmålat. Men, kom. Här ute har de målat taket en gång. Det var väl bra. Och så får vi väl hoppas att de börjar måla här snart också. Tänker jag. Ja. Här har de också målat, tror jag, en gång. Eller rollat, eller vad man säger. Alltså det är så sjukt ändå att vi ska bo här inne. Nu när allting börjar komma på plats så känner man ju att det är ett gigantiskt hus vi har. Men det är ändå lagom. Och det kommer ju ändå kännas mycket större än det vi har haft nu i 2 år. Och nu kom till målarna tillbaka. Så att jag går ut härifrån nu. Jag älskar att komma hem till det här. Så det går så bra nu med Rut. Hon är mycket, mycket lugnare och mycket mer accepterande. Och inte så... Hej! Oh. Kom. Det går jättebra, Rut. Du är så duktig. Mm. Kan man filma mig? Nu ska vi ut och hoppa lite. Det blir en jävla jobbig bra övning. Bra övning. Ja, kan du rida dem då? Ja. Okej, okay. Kör på. Jag filmar när det är one oh mice. Ja, ska du gå och filma nu? Eller rida och göra TikTok? Men då gör jag så här och så gör jag med vantarna här. Nej. Ja, det blåser så sjukt mycket idag. Men här har vi övningarna. Så kommer det en bom där. Sen ska de hoppa över den. Nu gör de inte det idag. Och sen så rider de ner. Eller nu. De värmer upp och sen så gör de rider den. Och sen är det ett studs. Så nu ska jag göra ordning kalypso också. Får du vara noga med din väg, Chloe, så du kommer rakt på den blåa. Vem är här, va? Mats? Ja. Verkligen. Bra. Mamma, jag kommer att se på vilddjursdolly.
Hon har korskalopp. Hon har korskalopp. Kan inte du göra den linjen en gång, Chloe? Jag gör den åt andra hållet. Ja. Ja. Men jag får också gå till det höger. Vi kommer en gång till. Ja. Det går bra. Håll. Bra. Bra. Ja, bra. Jättefint. Broms. Bra. Men kom även på en gula. Det här är min bomponny. Gillar bommar. Jag kommer, mamma. Ja. Jag kommer. Du kan galoppera på och vara före. Bra. Håll ut lite till, Hailey, och så lite lugnare. Ja. Och mycket bättre väg. Jag kommer runt dig också. Ja. Det kändes ganska coolt. Ja, Chloe. Då fick du mycket bättre väg. Ja. Akta. Lugnt, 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 lugnt. Bra, lugnt. Känns det bra? Ja. Lite roligare än Dolly. Nej. Men han är ju roligare på så sätt att han är mer ridbar. Det är mer ridning på honom. Ja. Ska du försöka ta de här bombarna då? Kolla inte ner! Nu är jag frusen och kall, för jag går hem. Ja. Där ja, där ska det vara bra. En liten kick en gång. Och så bara håll. Där ja. Så att du fångar upp honom. Så ja, bra. Oj, nu blev det jättemörkt. En gång till. Innerskänkel. Så ja, bra Hailey. Superfint. Vi är hemma och här har jag faktiskt förberett lite fotografering vi ska ha. Så jag har fått upp mat till dem också. Och här är kläderna. De är så fina. Nu ska jag laga mat. Och ni som känner mig vet att jag är värdelös på att laga mat. Hej, ni är familjens matlagare. Ja, jag är absolut inte det. Just i hemkunskap. Ja, det kan man ju hoppas på. Får jag köra? Nej, jag gör detta. Nu ska jag göra en gryta. En oxfilé oxgryta. Och då ska man ju skära grytbitar. Det kommer inte vara segt, nej. Nej, bra. Men väldigt, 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 väldigt fina, fin oxfilé. Men har Jimmy gjort den? Nej, den här har vi köpt. Mm. Men... Var jag oxfilé? Oxa. Ja, cool. Nej, så att nu ska jag fixa det. Och Robin han är ute och gräver grävmaskin, för jag har fått massor med massor. Massor med massor. Oj. Men det här är parodi alltså. Ja, men jag ska i alla fall börja. Jag tänker att ni kan få följa med på min lilla matlagning här. Gucci vill smaka.
Lushi. Det är många som frågat så här, var kommer namnen ifrån? Och det är faktiskt de som födde upp katterna som döpte dem. Så att jag är inte involverad. Hon gillar inte hundar. Va? Hon gillar att leka med. Va? Kan du gå öppna? Tacka! Nu öppnar vi Lushi. Ja. Nej, så att nu blir det lite matlagning här. Robin ut och grejer. Var det någon som knackade? Hä? Det knackar ju, men det är ju möjligen där. Nej, men jag tänker att jag kan ju laga mat. Det är bara att Robin är så sjukt mycket bättre än mig på lagen. Det här är Gucci största jul. Ja. Hon kommer få massa paketet av mig. Ja. Hon kommer få en godis. Det är tur att vi ska förhoppningsvis kunna fira jul här och hemma. Ska få leksak. Ja, leksak får det bli. Och en kläd. Kläd vill hon inte ha. Den här får vi inte glömma. Nej, den är fin. Jag börjar steka upp här lite med lite salt och peppar. Och sen så ska jag ha lite steklök, lite purjolök, lite champinjoner. Eller skogssvamp var det nog. Nej, svamp, kastanjersa. Och sen lite krossade tomater med chili. Och en liten kalvfondsbuljong i det tror jag. Och ris. Vem vet, kanske blir bra. Vad ska du göra nu, Chloe? Jag ska titta med. Men vet du vad? Nej. Det behöver du inte göra. Nej. Ni kan sätta er och kolla på er film som ni började kolla på. Ja, Grinchen. Grinchen, ja. Vad duktig du var idag när du red. Mm, kändes det bra? Ja. Hon var inte lika busig idag, va? Nej, men hon bockar ju väldigt höga på den sina liksom bara. Va? Gå nu och sätt er i soffan och myser. Ja. Chloe, du har en vattenflaska inne på sängen vid Hailes sida. Men... Den kan du ta och dricka ur. Jag vill ta en sån där. Nej, du får ingen muffins. Jag har köpt en god tårta. Vi kan äta efteråt sen som är glutenfri. Är det inte en prinsesstårta? Ingen prinsesstårta. Det är en sån almondytårta fast med pepparkaksmak. Den tror jag är jättegod. Almondy är väldigt goda. Ja, jag tycker det är så jobbigt den här tiden på när det blir så här mörkt. Ja, nu kör vi igång på matlagning. Jag tänker på det med just grytor. Ja. Jag tror inte, alltså jag är mycket av den här filosofin när jag lagar maten. Äsch, man höftar lite, man slänger in lite gott och så blir det lite gott. Nu tror jag lite timja, lite rosmarin, salt och peppar. Det luktar väldigt, väldigt gott. Nu ska jag i lite av den här svampen och steklök och sen i med den här krossade tomaterna med chili och sen buljong. Jag är lite kluven om jag skulle skippa de här krossade tomaterna, men Robin är det som har köpt det och han brukar ändå ha bra koll på vad man ska ha i och inte ha i. Jag börjar att det ska skära sig liksom. Det blir nog bra. Lite purjolök har vi också. Tänker jag. Och sen till det här då så ska vi ha lök. Någonting som jag däremot är ganska bra på, det är att göra förrätter. Det är faktiskt det ändå, om jag nu ska ha någon specialitet av något slag. Min syster däremot, hon är grym på efterrätter. Ja, och du med. Men sen tycker jag det är ganska härligt att bestå så här och laga mat. För att... Men det är bara att jag är nästan... Alltså jag är alltid så himla stressad. Men jag måste bli bättre på att stressa ner. Och då är det ganska mysigt att stå här och pilla. Och det jag skulle säga var att nu när det är så mörkt. Så är det ju också så att... Kvällarna blir så sjukt långa. Vilket är jobbigt tycker jag. För att man blir väldigt stressad. Alltså normalt sett kanske jag går mellan 15 till 20 000 steg om dagen. Och nu kanske jag kommer upp i 12 13 000 steg. Och det är för mig väldigt lite. Vilket gör att jag också får mycket mer ont i kroppen. Så att ja, när jag behöver röra på mig, då mår jag som bäst. Utan att träna, för tränar jag inte. Alltså, tycker jag träning och så. Så är det med det. Men kommentera gärna vad ni gillar att äta nu på hösten. Om ni har några favoritmaträtter eller så. Vi tycker ju grytor är så himla gott. Både för att det tycker jag hör lite hösten till. Men också för att det smakar väldigt gott med grytor. Man gör ju sällan det på sommaren. Då grillar man ju så väldigt mycket istället. Men nu på hösten så är det mysigt att göra lite grytor och... Gud. Och så.
någonting jag önskar mig julklapp, eller som jag tror vi ska försöka önska oss julklapp, är nya knivar. För att vi har väldigt dåliga knivar och haft i många, många år. Vi behöver faktiskt unna oss lite nya knivar. Men ja. Jag vet ju aldrig vad tomten kommer med. Förhoppningsvis så kommer det med besked i förlovet in i vårt hus. Annars kommer jag bli så ledsen. Men kul att jag fick köpt en säng idag. Jag måste bara in och beställa. Det ska jag göra imorgon. Åka in och beställa... Vad heter det? Sänggavel. För den gick inte att beställa på nätet i den färgen. Och så frågade jag. Och då sa hon att det gick att beställa den färgen. Men på den gick det inte. Så då tänkte jag att då får hon hjälpa mig. Den trevliga kvinnan som hjälpte mig idag. På bio. Så, maten klar. Gussiblåsesmaken. Åh, gussi. Hej. Ja, men vi ser hur det smakar då. Men nu är det jul igen. Och julen varar väldigt länge. Mandy, kan du komma till stallet? Ja. Den där svansen, Mandy, den är lite brötig. Kom här, Rut och Mandy. Rut och Mandy. Rut. Rut, kom här. Kom här. Så, nu kan ni gå ut. Kommer jag snart. Det är en plusgrad ute. Så sjukt kallt. Jag tänker att jag ska avsluta vloggen här och nu. För att... ja, jag ska gå och lägga mig så fort jag kommer hem från stallet. Så ska jag säga tack och godnatt. Men granen är uppe. Varför tvättstället står här är för att jag måste tvätta imorgon. Och så tänker jag att då kan det likväl stå där. Men det blir väldigt fint här. Alltså jag gillar ju de här. De tycker jag är väldigt, väldigt fina. Och granen är ju otroligt fin. Alltså kolla här alla granen. Kolla den här. Man blir ju så lycklig. Och alla de här. London och Harry Potter och glassar och ja, lite spännande saker. Vad gör ni med katterna då? Hur ska ni långt ta innan ni river istället? Ja, vi får se. Men det är en plastgran, vilket är bra. För då kommer den ändå inte barra, även om den ska stå här nu i 100 år. Men. Nu har vi i alla fall fått pyntat gjort klart inför fotningen på fredag. Men tusen tack för att ni har tittat. Jag har fått en tagg i fingret. Titta på den här vloggen. Glöm inte att tumma upp videon. Så ses vi snart igen. Puss på er.